Doktor Glas av Hjalmar Söderberg. 12 juni. Jag har aldrig sett en sådan sommar. Rötmånadshetta sedan mitten av maj. Hela dagen står ett tjockt töcken av damm alldeles stilla över gatorna och torgen. Först på kvällen lever man upp en smula. Jag tog en aftonpromenad nyss, som jag gör nästan varje dag efter mina sjukbesök. Och det är inte många nu på sommaren. Det kommer en sval, jämn luftström från öster. Töcknet lyfter, seglar långsamt bort och blir en lång slöja av rött stoft borta i väster. Inte ett skrammel av arbetsåkdon mera. Bara en droska då och då och spårvagnen som ringer. Jag går gatan ner i sakta mak, träffar emellanåt en bekant och står och pratar en stund i ett gathörn. Men varför ska jag jämt möta pastor Gregorius? Jag kan inte se den mannen utan att jag kommer att tänka på en anekdot jag en gång i världen hörde om Schopenhauer. Den bistre filosofen satt en kväll i ett hörn i sitt café, ensam som vanligt. Dörren öppnades och en person med ett osympatiskt utseende stiger in. Schopenhauer betraktar honom med ett ansikte förvridet av vämjelse och fasa, rusar upp och börjar dunka mannen i huvudet med sin käpp. Det var bara i anledning av hans utseende. Nå, jag är ju ingen Schopenhauer. Då jag såg prästen komma emot mig på långt håll, det var på Vasabron, stannade jag hastigt och ställde mig att se på utsikten med armarna stödda mot broräcket. Helgansholmens grå hus, den gamla bastuns söndriga götiska träarkitektur som speglades bruten i det rinnande vattnet. De stora gamla pilarna som doppade sina blad i strömmen. Jag hoppades att prästen inte hade sett mig och att han inte heller skulle känna igen min ryggtavla. Och jag hade redan i det närmaste glömt honom, då jag plötsligt fick se honom stå bredvid mig med armarna på broräcket, liksom jag, och huvudet på sned. I alldeles samma attityd som för 20 år sedan i Jakobs kyrka, då jag satt i familjebänken vid min salimors sida och för första gången såg denna förskräckliga fysionomi skjuta upp i predikstolen som en otäck svamp och klämma i med sitt abba, käre fader. Samma feta grådaskiga ansikte, samma smutsgula polisonger, lite gråa nu kanske, och samma outgrundligt gemena blick bakom glasögonen. Omöjligt att komma undan. Jag är ju hans läkare nu liksom många andras, och han kommer till mig ibland med sina krämpor. Se god afton, herr pastor, hur står det till? Inte bra, inte riktigt bra, hjärtat är dåligt, bultar ojämnt. Stannar ibland om nätterna, tycker jag. Det gläder mig, tänkte jag. Du kan gärna dö, din gamla rackare, så slipper jag se dig mer. Du har förresten en ung och vacker hustru, som du förmodligen pinar livet ur. Och när du dör gifter hon om sig och skaffar sig en mycket bättre man. Men högt, sade jag. Jaså, jaha, pastorn kanske kommer upp till mig en av dagarna. Så får vi se hur det är fatt. Men han hade mycket mer att tala om, viktiga saker. Det är ju en rent onaturlig värme. Och det är dumt att det ska byggas ett stort riksdagshus på den lilla holmen där. Och min hustru är förresten inte heller riktigt kry. Så gick han till sist, och jag fortsatte min väg. Jag kom in i gamla staden, uppför storkyrkobrinken, in i gränderna. En kvav skymning i de smala rämnorna mellan husen och besynnerliga skuggor ut med väggarna. Skuggor som man aldrig ser till nere i våra kvarter. Fru Gregorius. Det var ett underligt besök hon gjorde mig häromdagen. Hon kom på min mottagning, jag såg mycket väl när hon kom och att hon kom i god tid, men hon väntade till sist och lät andra som kom senare gå före. Så kom hon då in till slut. Hon rodnade och stammade. Till sist fick hon fram någonting om att hon hade ont i halsen. Ja, det var förresten bättre nu. Jag kommer igen imorgon,
sa hon. Jag har så bråttom nu. Ännu har hon inte kommit igen. Jag kom ut ur gränderna ner på Skeppsbron. Månen stod över Skeppsholmen citrongul i det blå. Den hela min lätta och lugna stämning var borta. Mötet med prästen hade fördärvat den. Att det ska få finnas sådana människor till i världen som han. Men minns inte det gamla problemet som så ofta kommer under debatt när det sitter några fattiga satar tillsammans vid ett kafébord. Om du kunde döda en kinesisk mandarin bara genom att trycka på en knapp i väggen eller genom en ren viljeakt och sedan ärva hans rikedomar, skulle du göra det? Den frågan har jag aldrig gitt att svara på. Kanske därför att jag aldrig riktigt hårt och bittert har känt fattigdomens elände. Men jag tror att om jag kunde döda den där prästen genom att trycka på en knapp i väggen, så skulle jag göra det. Då jag gick hem i den onaturliga, bleka nattskymningen tycktes mig hettan åter lika tryckande som mitt på dagen, liksom mättad med ångest. De röda stoftskyarna som låg och lagrade bortom fabriksskorstenarna på Kungsholmen hade mörknat och liknade sovande olyckor. Jag gick hemåt med långa steg nedåt Klara kyrka med hatten i hand. Till svetten sipprade fram på min panna. Icke ens under kyrkogårdens stora träd fanns det svalka. Men på nästan varje bänk satte ett par och viskade. Och några satt och knät på varann, kysstes med druckna ögon. Jag sitter vid mitt öppna fönster nu och skriver detta. För vem? För ingen vän. Och för ingen väninna, knappt för mig själv ens. Ty jag läser icke idag vad jag skrev igår och kommer icke att läsa detta imorgon. Jag skriver för att röra min hand. Min tanke rör sig av sig själv. Skriver för att döda en sömnlös timme. Varför får jag inte sova? Jag har ju inte begått något brott. Det som jag skriver ner på dessa blad är icke någon bikt. För vem skulle jag bikta mig? Jag berättar icke allt om mig själv. Jag berättar blott det som behagar mig att berätta. Men jag säger ingenting som icke är sant. Jag kan dock inte ljuga bort min själs eländighet. Om den är eländig. Där ute hänger den stora blå natten över kyrkogårdens träd. Det är tyst i staden nu, så tyst att suckarna och viskningarna från skuggorna där nere tränger ända hit upp. Och en enstaka gång skär ett fräckt skratt igenom. Jag känner det som om i denna stund ingen i världen vore ensam mer än jag. Jag, mediciner licentiaten Tycho Gabriel Glas, som stundom hjälper andra men aldrig har kunnat hjälpa mig själv och som vid fyllda 33 år aldrig har varit när en kvinna. 14 juni. Vilket yrke! Hur kom det sig att jag bland alla näringsgrenar valde den som passade mig minst? En läkare måste vara ett av de två, människovän eller ärelysten. Det är sant, på den tiden trodde jag mig vara bägge delarna. Åter var här idag en liten kvinna som grät och tiggde och bad att jag skulle hjälpa henne. Jag känner henne sedan flera år. Gift med en liten tjänsteman, 4 000 om året eller något sådant, och 3 barn. Barnen kom slag i slag de 3 första åren. Sedan har hon fått vara förskonad i 5 eller 6 år. Hon har vunnit igen en smula hälsa och krafter och ungdom. Och hemmet har hunnit ordna sig, resa sig litet efter olyckorna. Knappt om brödet naturligtvis, men det går ändå, tycks det. Så med ens är olyckan där igen. Hon kunde knappt tala för gråt.
Jag svarade naturligtvis med den vanliga utanläxan som jag alltid läser upp i liknande fall. Min plikt som läkare och aktningen för människoliv också det spädaste. Jag var allvarlig och obeveklig. Så måste hon då gå till sist skamsen förvirrad, hjälplös. Jag annoterade fallet. Det var det 18:e i min praktik och jag är likväl icke kvinnoläkare. Det första glömmer jag aldrig. Det var en ung flicka, 22 år eller så. En stor, mörkhårig, lite vulgär ung skönhet. Man såg strax att hon var av den sorten som måste ha uppfyllt jorden på Luthers tid. Om han annars hade rätt då han skrev: det är lika omöjligt för en kvinna att leva utan man som att bita av sin egen näsa. Tjockt, borgerligt blod. Fadern var en förmögen handlande. Jag var husläkare i familjen, därför kom hon till mig. Hon var upprörd och utom sig, men icke mycket blyg. Rädda mig, bad hon, rädda mig. Jag svarade med plikten etc., men det var tydligen något hon inte förstod. Jag förklarade för henne att lagen inte förstod sig på skämt i sådana fall. Lagen? Hon såg bara frågande ut. Jag rådde henne att anförtro sig åt sin mor. Så talar hon med pappa och så blir det bröllop. Oh nej, min fästman har ingenting och far skulle aldrig förlåta mig. Vi vore icke förlovade och hon sade fästman, blott medan hon icke kunde finna något annat ord. Älskare är ett romanord som låter oanständigt i tal. Rädda mig, har ni då ingen barmhärtighet? Jag vet inte vad jag gör, jag går i Norrström. Jag blev lite otålig. Hon ingav mig icke heller något särskilt medlidande. Sådant där arrangerar sig ju alltid, när det bara finns pengar. Det är bara stoltheten som får lida en smula. Hon snyftade och snöt sig och talade förvirrat. Till sist kastade hon sig på golvet och sparkade och skrek. Nå, det slutade naturligtvis som jag hade tänkt. Fadern, en rå lymmel, gav henne ett par örfilar, gifte henne sedan i rikande fart med medbrottslingen och skickade ut dem på bröllopsresa. Sådana fall som hennes har aldrig gjort mig huvudbry, men det gjorde mig ont om den lilla bleka kvinnan idag. Så mycket lidande och elände för ett så litet nöje. Aktningen för människoliv, vad är det i min mun annat än ett gement hyckleri? Och vad kan det vara annat för den som då och då har tillbrakt en ledig stund med att tänka? Det myllrar ju av människoliv. Och vid främmande, okända, osedda människoliv har aldrig någon på allvar fäst det ringaste avseende, kanske med undantag av några alltför påtagligt närraktiga filantroper. Man visar det i handling. Alla regeringar och parlament i världen visar det. Och plikten. Vilken förträfflig skärm att krypa bakom för att slippa göra det som bör göras. Men man kan ju inte heller sätta allt på spel, ställning, anseende, framtid för att hjälpa främmande och likgiltiga människor. Att räkna på deras tystlåtenhet vore väl barnsligt. En väninna kommer i samma knipa, så viskas det ett ord om var hjälp står att få, och snart är man känd. Nej, bäst att hålla sig till plikten, om den också är en målad kuliss som Potemkins byar. Jag är bara rädd att jag läser upp mitt pliktformulär så ofta att jag till sist tror på det själv. Potemkin bedrog bara sin kejsarinna. Hur mycket föraktligare är det icke att bedraga sig själv? Ställning, anseende, framtid. Som om jag icke var dag och var stund vore beredd att packa dessa kollin ombord på det första skepp som kommer lastat med en handling. En verklig handling. Juni 15. Åter sitter jag vid fönstret, den blå natten vakar där ute och det viskar och prasslar under träden.
Jag såg ett äkta par ikväll på min aftonpromenad. Henne kände jag strax igen. Det är inte så många år sedan jag dansade med henne på baler, och jag har inte glömt att hon var gång jag såg henne gav mig en sömnlös natt i present. Men det visste hon ingenting om. Hon var icke kvinna då ännu, hon var jungfru. Hon var den levande drömmen, mannens dröm om kvinnan. Nu gick hon stadigt gatan fram vid den äkta mannens arm. Dyrare klädd än förr, men tarvligare, mera borgerligt. Något slocknat och tärt i blicken, på samma gång en belåten hustrumin, som om hon bar sin mage framför sig på en ny silverbricka. Nej, jag förstår det icke. Varför ska det vara så? Varför ska det alltid bli så? Varför ska kärleken vara trollguldet som andra dagen blir vissna löv eller smuts eller ölsupa? Ur människornas längtan efter kärlek har ju hela den sidan av kulturen spirat upp, som icke direkt syftar till hungerns stillande eller försvar mot fiender. Vårt skönhetssinne har ingen annan källa. All konst, all dikt, all musik har druckit ur den. Den tarvligaste moderna historiemålning, likaväl som Rafaels madonnor och Stenlens små parisiska arbeterskor, Dödens ängel, likaväl som Höga visan och Buchterlieder, koralen och Wienervalsen, ja, varje gipsornament på det tarvliga hus där jag bor, varje figur i tapeten, formen på porslinsvasen där och mönstret i min halsduk, allt som vill pryda och försköna, det må nu lyckas eller misslyckas, stammar därifrån. Fast på mycket långa omvägar ibland. Och det är inte ett nattligt hugskott av mig, utan bevisat 100 gånger. Men den källan heter icke kärleken, utan den heter drömmen om kärlek. Och å andra sidan är allt som står i samband med drömmens fullbordan, med driftens tillfredsställelse och det som följer av den, inför vår djupaste instinkt, något oskönt och oanständigt. Detta kan icke bevisas, det är bara en känsla, min känsla, och jag tror egentligen allas. Människorna behandlar alltid varandras kärlekshistorier som något lågt eller komiskt och gör ofta icke ens undantag för sina egna. Och sedan följderna. En kvinna i grossess är något förskräckligt. Ett nyfött barn är vedervärdigt. En dödsbädd gör sällan ett så ohyggligt intryck som en barnsbörd. Denna förfärliga symfoni av skrik, smuts och blod. Men först och sist själva akten. Jag glömmer aldrig då jag som barn för första gången under ett av de stora kastanjeträden på skolgården hörde en kamrat förklara hur det går till. Jag vill inte tro det. Det måste komma flera andra pojkar till och bekräfta det och skratta åt min dumhet, och jag trodde det knappt ändå. Jag sprang min väg i fullt ursinne. Hade alltså far och mor gjort på det sättet? Och skulle jag själv göra så när jag blev stor, kunde jag inte slippa ifrån det. Jag hade alltid känt ett stort förakt för de dåliga gossar som brukade rita fula ord på väggarna och planken. Men i den stunden var det mig som om Gud själv hade ritat något fult på den blå vårhimmeln. Och jag tror egentligen att det var då jag först började undra om det verkligen fanns någon Gud. Ännu idag har jag inte riktigt hämtat mig från min förvåning. Varför måste vårt släktes liv bevaras och vår längtan stillas just genom ett organ som vi flera gånger om dagen begagna till avloppsrör för orenlighet? Varför kunde det inte ske genom en akt som det låg värdighet och skönhet i på samma gång som den högsta vällust? En akt som kunde utföras i kyrkan inför allas ögon, lika väl som i mörkret och ensamheten. Eller i ett rosentempel mitt i solen, under körsång och dans av bröllopsskaran.
Jag vet inte hur länge jag har gått av och an genom rummen. Det ljusnar där ute nu. Kyrktuppen blänker mot öster. Sparvarna pipa hungrigt och vast. Besynnerligt att det alltid går en rysning genom luften före soluppgången. Juni 18. Det var lite svalare idag och jag tog en ridtur för första gången på över en månad. Vilken morgon! Jag hade lagt mig tidigt kvällen förut och sovit i ett hela natten. Jag sover aldrig utan att drömma, men den nattens drömmar vore blå och lätta. Jag red utåt Haga runt om ekotemplet förbi koppartälten. Dagg och spindelväv över alla buskar och snår och ett stort sus genom träden. Deva var vid sitt käckaste lynne. Jorden dansade fram under oss, ung och frisk som på skapelsens söndagsmorgon. Jag kom till ett litet värdshus. Jag kände till det. Jag var ofta där i våras under mina morgonritter. Jag satt av och tömde en flaska öl i ett enda drag. Så tog jag den brunägda flickan om livet och svängde henne runt ett varv, kysste henne på håret och red min kos. Som det står i visan. 19 juni. Så, fru Gregorius. Det var alltså ärendet. Lite ovanligt, det är sant. Hon kom sent denna gång. Mottagningstiden var förbi och hon var ensam kvar i väntrummet. Hon steg in till mig mycket blek, hälsade och blev stående mitt i rummet. Jag gjorde en gest åt en stol, men hon stod kvar. Jag närrades sist, sa hon. Jag är inte sjuk. Jag är fullkomligt frisk. Det var något helt annat jag ville tala med doktorn om. Jag kunde bara inte få fram det då. En bryggarkärra skramlade förbi nere på gatan. Jag gick fram och stängde fönstret. Och i den plötsliga tystnaden hörde jag henne säga lågt och fast, men med en liten darrning på orden, som om hon var nära gråt. Jag har fått en sån förfärlig avsky för min man. Jag stod med ryggen mot kakelugnen. Jag böjde på huvudet till tecken att jag följde med. Inte som människa, fortfor hon. Han är alltid god och vänlig mot mig. Aldrig har han sagt mig ett hårt ord. Men han inger mig en så förfärlig motvilja. Hon drog djupt efter andan. Jag vet inte hur jag ska kunna uttrycka mig, sa hon. Det som jag tänkte begära av doktorn är något så besynnerligt. Och det strider kanske alldeles mot vad ni anser vara rätt. Jag vet ju inte vad doktorn tänker om sådana saker. Men det finns något hos er som inger mig förtroende, och jag vet ingen annan som jag skulle kunna anförtro åt i det här fallet. Ingen annan i hela världen som skulle kunna hjälpa mig. Skulle doktorn inte kunna tala med min man? Kunde ni inte säga honom att jag lider av en sjukdom, något underlivslidande, och att han måste avstå från sina rättigheter åtminstone för en tid? Rättigheter. Jag for med handen över pannan. Jag ser rätt för ögonen när jag hör det ordet nämnas i den betydelsen. Gud i himlen, hur har det gått till i människornas hjärnor när de gjorde rättigheter och plikter av detta? Det stod genast klart för mig att här måste jag hjälpa om jag kunde. Men jag fann icke strax något att säga. Jag ville höra henne tala mera. Det är också möjligt att min medkänsla för henne var blandad med en dosis rätt vanlig och enkel nyfikenhet. Förlåt, fru Gregorius, frågade jag. Hur länge har ni varit gift? I 6 år. Och har det som ni kallar er mans rättigheter alltid känts lika svårt för er som nu? Hon rodnade lite. Det har alltid varit svårt, sa hon. Men nu på sista tiden har det blivit mig outhärdligt. Jag förmår inte mera. Jag vet inte vad det ska bli av mig om detta ska fortsätta. Men, inföll jag, pastorn är ju inte längre ung. Det förvånar mig om han vid sin ålder kan göra er så mycket förtret.
Hur gammal är han egentligen? 56 år tror jag. Nej, han är kanske 57. Men han ser ju äldre ut. Men säg mig, fru Gregorius, har ni aldrig själv talat med honom om detta? Sagt honom hur mycket det plågar er och bett honom vänligt och vackert att skona er? Jo, en gång har jag bett honom om det. Men han svarade med en förmaning. Han sa att vi inte kunde veta om inte Gud har för avsikt att skänka oss ett barn, fast vi inte har fått något hittills. Och därför skulle det vara en mycket stor synd om vi slutade upp med det som Gud vill att vi ska göra för att få barn. Och han har kanske rätt, men det är så svårt för mig. Jag kunde inte undertrycka ett leende. Vilken inpiskad gammal skojare. Hon såg mitt leende och jag tror att hon missförstod det. Hon stod tyst ett ögonblick, som om hon betänkte sig. Så började hon tala igen, lågt och darrande, medan rodnaden steg allt högre och mörkare över hennes hy. Nej, ni måste veta allt, sa hon. Ni har kanske redan gissat det. Ni ser ju mitt igenom mig. Jag begär ju att ni ska narras för min skull, då måste jag åtminstone vara uppriktig mot er. Ni får döma mig hur ni vill. Jag är en otrogen hustru. Jag tillhör en annan man. Och det är därför det har blivit så förfärligt svårt för mig. Hon undvek min blick medan hon sade detta. Men ja, jag såg henne egentligen först nu. Nu först såg jag att det stod en kvinna i mitt rum, en kvinna med hjärtat överfullt av lust och elände, en ung kvinnoblomma med doft av kärlek omkring sig och med blygselrodnad över att doften var så mäktig och stark. Jag kände att jag bleknade. Äntligen såg hon upp och mötte min blick. Jag vet inte vad hon trodde sig läsa i den, men hon kunde icke hålla sig upprätt längre. Hon sjönk ner på en stol, skakande av gråt. Kanske trodde hon att jag tog hela saken frivolt. Kanske också att jag var likgiltig och hård och att hon till ingen nytta hade blottat sig för den främmande man. Jag gick fram till henne och tog hennes hand, klappade den sakta. Se så, inte gråta mera nu. Jag vill hjälpa er. Jag lovar er det. Tack, tack. Hon kysste min hand. Hon vette den med sina tårar. Bara en enda våldsam snyftning till, så lyste det upp ett leende genom gråten. Jag måste också le. Men ni var dum som talade om det där sista, sa jag. Inte för att ni behöver vara rädda att jag missbrukar ert förtroende. Men sådant ska man hålla hemligt. Alltid utan undantag så länge man kan. Och jag hade naturligtvis hjälpt er ändå. Hon svarade, jag ville säga det. Jag ville att någon som jag aktar högt och ser upp till skulle veta det och likväl inte förakta mig. Så kom en lång historia. Hon hade en gång för ungefär ett år sedan hört ett samtal mellan mig och hennes man pastorn. Han var dålig och jag var där på sjukbesök. Vi hade kommit att tala om prostitutionen. Hon mindes allt vad jag hade sagt och upprepade det för mig. Det var något mycket enkelt och vanligt. Dessa stackars flickor är också människor och bör behandlas som människor och så vidare. Men hon hade aldrig hört någon tala så förr. Sedan dess hade hon sett upp till mig och det var därför hon nu hade fått mod att anförtro sig åt mig. Allt det där hade jag glömt totalt. Jämt i snö kommer upp i tö. Jag lovade alltså att tala med hennes man ännu samma dag. Och hon gick. Men hon hade glömt handskar och parasoll. Hon kom tillbaka och hämtade dem och försvann igen. Hon strålade och lyste glad och yr som ett barn som har fått sin vilja fram och som väntar sig något mycket roligt.
Jag gick dit på eftermiddagen. Hon hade förberett honom. Det var överenskommet. Jag hade ett samtal med honom i en rum. Han var ännu gråare i ansiktet än vanligt. Ja, sa han. Min hustru har ju redan sagt mig hur det står till. Jag kan inte säga hur ont det gör mig om henne. Vi hade så innerligt hoppats och önskat att vi en gång skulle få ett litet barn. Men jag vill inte vara med om skilda sovrum. Det måste jag bestämt säga ifrån. Det är ju så ovanligt i våra kretsar. Det skulle bara ge anledning till prat. Och jag är ju förresten en gammal man. Han hostade ihåligt. Ja, sa jag. Jag betvivlar naturligtvis inte att fastern sätter sin hustrus hälsa framför allt annat. Och för övrigt är det ju gott hopp om att vi ska kunna få henne frisk igen. Det ber jag till Gud om, svarade han. Men hur länge tror doktorn att det kan dra om? Det är svårt att säga, men ett halvt års absolut avhållsamhet blir säkert nödvändigt. Sedan får vi ju se. Han har ett par smutsbruna fläckar i ansiktet. De blev ännu mörkare och tydligare nu mot den färglösa hyn, och ögonen liksom krympte ihop. Han hade varit gift en gång förr. Bra synd att hon dog den första hösten. I hans arbetsrum hänger ett porträtt av henne i svartkrits förstoring. En simpel och knotig och fromsinnlig pigtyp. Inte alltför olik den goda Katarina från Bora. Hon passade honom säkert. Synd att hon dog. 21 juni. Vem är den lycklige? Det har jag nu frågat mig sedan i förrgår. Besynnerligt att jag skulle få veta det så snart, och att det just skulle vara en ung man som jag känner, om än flyktigt. Det var Glas Räcke. Ja, ja. Det är verkligen något helt annat än pastor Gregorius. Jag mötte dem nyss på min kvällspromenad. Jag gick utan mål genom gatorna i den varma rosenskymningen. Gick och tänkte på henne, den lilla kvinnan. Jag tänker ofta på henne. Jag kom in på en tom avsides gata. Där såg jag dem plötsligt komma emot mig. De kom ut ur en port. Jag drog hastigt upp näsduken och snöt mig för att dölja mitt ansikte. Det var förresten onödigt. Han känner visst knappt igen mig, och hon såg mig icke. Hon var blind av lycka. 22 juni. Jag sitter och läser bladet som jag skrev igår afton. Läser det om och om igen. Och jag säger till mig själv, så gamle vän, du har alltså blivit kopplare. Dumheter, jag har befriat ännu något förfärligt. Jag kände det som något som måste göras. Vad hon så gör med sig själv är hennes sak. 23 juni. Midsommarnatt. Ljusa, blå natt. Jag minns det ju från barndomen och ungdomen som den lättaste, yraste, luftigaste av alla årets nätter. Varför är du så kvav och ängslande nu? Jag sitter vid fönstret och tänker över mitt liv. Forskar efter orsaken varför det kom att gå i en så helt annan fåra än alla de andras. Så långt på sidan om allmänna vägen. Låt mig tänka. Nyss då jag gick hemåt över kyrkogården såg jag åter en av dessa scener om vilka de moraliska insändarna i pressen brukar säga att det trotsar all beskrivning. Det är tydligt att en drift som kan förmå dessa stackars människor att väcka allmän förhärelse på en kyrkogård måste vara oerhört mäktig. Och stark. Den driver lättsinniga män till alla slags galenskaper, och hederliga och förståndiga män driver den till att underkasta sig stora umbäranden och försakelser i andra hänseenden.
och den driver kvinnorna till att övervinna den blygselkänsla som all flickuppfostran i generationer efter generationer har varit anlagd på att väcka och förstärka. Till att uthärda förfärliga kroppsliga lidanden och ofta till att störta sig på huvudet i det djupaste elände. Blott mig har den ännu icke drivit till någonting. Hur är det möjligt? Mina sinnen vaknade först sent vid en tidpunkt då min vilja redan var en mans vilja. Jag var mycket ärelysten som barn. Jag vande mig tidigt vid självbehärskning, vid att göra skillnad mellan det som var min innersta och konstanta vilja och det som var vilja för stunden, ögonblickets lust. Att lyssna till den ena rösten och ringakta den andra. Jag har sedan märkt att detta är något rätt sällsynt bland människor, kanske mera sällsynt än talang och geni. Och det förefaller mig därför ibland som om jag egentligen borde ha blivit något ovanligt och betydande. Jag var ju också ett stort ljus i skolan, ständigt yngst i klassen, student vid 15 år och medicinlicensiat vid 23. Men där stannade jag. Inga fortsatta specialstudier, ingen doktorsdisputation. Folk ville nog låna mig pengar hur mycket som helst nästan, men jag var trött. Jag kände ingen lust att specialisera mig ytterligare och jag ville förtjäna mitt bröd. Skolgossens ärelyssnad efter vackra betyg var mättad och dog bort. Och besynnerligt nog, det kom aldrig en mans ärelyssnad istället. Jag tror det berodde på att det var då jag började tänka. Jag hade inte haft tid till det förut. Men under hela tiden låg mitt driftliv i en halvslummer. Levande nog att väcka obestämda drömmar och begär som hos en ung flicka, men icke mäktigt och bjudande som hos andra unga män. Och om jag också emellanåt vakade en natt igenom i heta fantasier, förefällde mig dock alltid otänkbart att jag skulle kunna finna tillfredsställelse hos de kvinnor som mina kamrater besökte. Kvinnor som de ibland pekade ut för mig på gatorna och som föreföll mig motbjudande. Det gjorde väl också till att min fantasi alltid hade fått växa på egen hand och sköta sig själv nästan utan all beröring med kamraternas. Jag var ju alltid så mycket yngre än dem. Jag förstod i början ingenting när de talade om sådana saker, och emedan jag ingenting förstod vande jag mig att icke höra på. Så förblev jag ren. Icke ens gossårens synder gjorde jag någonsin bekantskap med, visste knappt ens vad det var. Jag hade ingen religiös tro som höll mig tillbaka, men jag gjorde mig drömmar om kärleken. Oh, mycket vackra drömmar. Och jag var viss om att det skulle förverkligas en gång. Jag ville inte sälja min förstfödslorätt för en grynvälling. Ville inte smutsa min vita mössa. Mina drömmar om kärleken, det tycktes mig en gång att det vore så nära att bli verklighet. Midsommarnatt, underliga bleka natt. Alltid väcker du upp det minnet igen. Det minnet som egentligen i mitt livs enda. Det enda som står när allting annat sjunker undan och blir stoft och ingenting. Och ändå var det så obetydligt det som skedde. Jag var ute på min morbrors landställe över midsommarhelgen. Där var ungdom och dans och lekar. Bland ungdomsskaran fanns en flicka som jag hade träffat några gånger förr på bjudningar i familjer. Jag hade inte tänkt på henne mycket förut, men då jag nu såg henne där, rann det mig plötsligt i sinnet vad en kamrat till mig hade sagt om henne en gång på en bjudning. Den där flickan har allt ett gott öga till dig. Hon har suttit och sett på dig hela kvällen. Detta är, inrädde jag mig nu, och fast jag inte trodde det utan vidare, gjorde det i alla fall att jag såg mer på henne än jag kanske annars skulle ha gjort. Och jag märkte också att hon såg på mig ibland.
Hon var kanske inte vackrare än många andra, men hon stod i de 20 årens fulla blomma. Och hon hade ett tunt, vitt blusliv över det unga bröstet. Vi dansade några gånger med varandra kring majstången. Inemot midnatt gick vi allsammans upp på ett berg för att se på utsikten och tända ett midsommarbål. Och det var meningen att vi skulle stanna där tills solen gick upp. Vägen gick genom skogen mellan höga, raka tallar. Vi gingo par om par och jag gick med henne. Då hon snubblade mot en trädrot i skogsdunklet räckte jag henne min hand. Det gick en ilning av glädje genom mig då jag kände hennes lilla mjuka, fasta, varma hand i min. Och jag behöll den sedan också där vägen blev jämn och slätt. Vad talade vi om? Jag vet inte. Inte ett ord har stannat i mitt minne. Jag minns bara att det gick som en hemlig ström av tyst och beslutsam hängivenhet genom hennes röst och genom alla hennes ord. Som om detta att hon gick där i skogen hand i hand med mig var något som hon länge hade drömt om och hoppats på. Vi kom upp på berget, andra ungdomar var redan där för oss och hade redan tänt bålet. Och vi lägrade oss i grupper och parvis här och där. Från andra höjder och berg flammade andra eldar. Över oss hängde rymden stor och ljus och blå. Nedanför låg och vikarna och sunden och den vida fjärden, isigt, blanka och djupa. Jag höll ännu alltjämt hennes hand i min. Jag tror också att jag vågade smeka den sakta. Jag betraktade henne förstulet och såg att hennes hy glödde i nattens blekhet och ögonen stod och fulla av tårar, men hon grät icke. Hon andades jämnt och lugnt. Vi satt och tysta, men inom mig skängde en sång, en gammal visa som kom för mig, jag vet inte hur. Det brinner en eld, han brinner så klart. Han flammar som tusen kransar. Ska jag in i elden gå och med min käraste dansa? Vi satt och länge så. En och annan av de andra reste sig och gick hemåt. Och jag hörde någon säga, det är stora moln i öster. Vi får inte se någon soluppgång. Skaran på berget glesnade, men vi satt kvar tills sist vore vi ensamma. Jag såg på henne länge och hon mötte stadigt min blick. Då tog jag hennes huvud mellan mina händer och kysste henne en lätt och oskyldig kyss. I detsamma var det någon som ropade henne. Hon ryckte till, gjorde sig lös och sprang sin väg, sprang på lätta fötter nedåt genom skogen. Då jag hann upp henne var hon redan bland de andra. Jag kunde bara trycka hennes hand i tysthet och hon tryckte min tillbaka. Där nere på ängen gick dansen ännu kring majstången. Pigor och drängar och herrskapsfolkets ungdom om varandra, som det brukas den enda natten på året. Jag förde henne i dansen på nytt. En vild och yr dans blev det. Det var redan full dagar, men med midsommarnattens häxeri ännu kvar i luften. Hela jorden dansade under oss, och de andra paren susade förbi, en högt över oss, en lågt nedanför. Allt gick upp och ner och runt omkring. Så kom vi till sist ut ur det dansandes virvel. Vi vågade inte se på varandra, men smög oss bort tillsammans utan ett ord. Bakom en sirenhäck. Där kysste jag henne åter. Men det var något annat nu. Hennes huvud låg tillbaka lutat mot min arm. Hon slöt ögonen och hennes mun blev ett levande väsen under min kyss. Jag tryckte min hand mot hennes bröst och jag kände hennes hand lägga sig över min. Kanske var det hennes mening att värja sig, att föra undan min hand. Men i verkligheten tryckte hon den blott hårdare mot sitt bröst.
Men under tiden steg det ett skimmer över hennes ansikte, först svagt, sedan starkare, till sist som ett våldsamt eldsken. Hon öppnade ögonen men måste sluta dem på nytt, bländad. Och när vi så äntligen hade kysst den långa kyssen till slut, stod vi kind mot kind och stirrade häpna rakt in i solen som bröt fram ur molnskockarna i öster. Sedan såg jag henne aldrig mer. Det är 10 år sedan dess. 10 år just i natt. Och ännu idag blir jag sjuk och galen när jag tänker på detta. Vi stämde inte något möte till dagen därpå. Vi tänkte inte på det. Hennes föräldrar bodde på ett ställe i närheten och vi tog det som något självklart att vi skulle träffas och vara tillsammans dagen därpå. Alla dagar. Hela livet. Men nästa dag blev en regndag. Den gick utan att jag såg henne. Och på kvällen måste jag resa in till staden. Där läste jag ett par dagar senare i en tidning att hon var död. Drunknad under badning, hon och en annan ung flicka. Ja, det är nu 10 år sedan dess. Jag var bedrövad först, men jag måste egentligen vara en rätt stark natur. Jag arbetade som förut, jag tog min examen på hösten, men jag led också. Jag såg henne framför mig om natten, ständigt. Jag såg den vita kroppen ligga bland sjögräs och slam och lyftas upp och ner i vattnet. Ögonen stod vidöppna, och öppen stod munnen som jag hade kysst. Så kom det människor i en båt med en dragg, och draggen fäste sin klo i hennes bröst, i samma unga flickbröst som min hand hade smekt så nyss. Det drog lång tid om efter detta, innan jag återkände något av att jag var man och att det fanns kvinnor till i världen. Men då var jag härdad. Nu hade jag dock en gång känt en gnista från den stora flamman, och jag var mindre än någonsin böjd för att hålla till godo med talmig kärlek. Andra må vara mindre nogräknade på den punkten. Det får bli deras sak. Och jag vet inte om hela frågan har någon så stor betydelse. Men jag kände att den hade betydelse för mig. Och det vore dock väl naivt att tro att icke en mans vilja skulle kunna reglera dessa bagateller om blott viljan finns där. Käre Martin Luther, du pastor Gregorius värdige lärofader, vilken syndare i köttet måste du inte ha varit, eftersom du pratade så mycket dumheter när du kom in på det kapitlet. Men du var dock uppriktigare än dina bekännare nu för tiden, och det ska man väl alltid hålla dig räkning för. Så gick det år efter år och livet drog mig förbi. Jag såg många kvinnor som tände min längtan på nytt, men just de kvinnorna märkte aldrig mig. Det var som om jag inte fanns till för dem. Hur kom det sig? Jag tror att jag förstår det nu. En kvinna som älskar har just en förtrollning över sin gång och sin hy och över hela sitt väsen som tar mig i fången. Det var alltid sådana kvinnor som tände mitt begär. Men eftersom de redan älskade andra män, kunde de ju icke se mig. Andra såg istället på mig. Jag var ju utexaminerad läkare vid unga år, och med början till en god praktik, jag ansågs följaktligen för ett utmärkt parti, och blev naturligtvis föremål för en hel del efterhängsenhet. Men det var nu alltid spild möda. Ja, åren gingo och livet drog mig förbi. Jag verkar i mitt kall, människorna kommer till mig med sina sjukdomar, alla sorter, och jag kurerar dem så gott jag kan. Några blir friska, andra dö. De flesta släpar sig vidare med sina krämpor. Jag gör inga underkurer. En och annan som jag icke har kunnat hjälpa har vänt sig ifrån mig till kloka gubbar och till notoriska charlataner och blivit frisk.
Men jag tror att man anser mig för en samvetsgrann och försiktig läkare. Snart är jag väl den typiske husläkaren, han med den stora erfarenheten och den lugna, förtroendeväckande blicken. Människorna skulle kanske ha mindre förtroende för mig om de visste hur illa jag sover. Midsommarnatt, ljusa blå natt. Du var ju dock förr så lätt och luftig och yr. Varför ligger du nu som en ångest över mitt bröst? 28 juni. På min kvällspromenad i afton kom jag förbi Grand Hotel. Där satt Glas Räcke vid ett bord på trottoaren ensam med sin whisky. Jag fortsatte ännu några steg, så vände jag om och tog plats vid ett bord i närheten för att iaktta honom. Han såg mig icke, eller ville icke se mig. Den lilla kvinnan har naturligtvis berättat för honom om sitt besök hos mig och om det lyckliga resultatet. För det senare är han förmodligen tacksam, men det gör honom kanske lite obehag att veta att det finns en som är invigd i hemligheten. Han satt orörlig och såg ut över strömmen och rökte på en mycket lång, smal cigarr. Det gick en tidningspojke förbi. Jag köpte ett aftonblad att begagna till skyddande förklädnad och betraktade honom över tidningskanten. Och åter for det igenom mig samma tanke som då jag för många år sedan såg honom för första gången. Varför har den mannen fått just det ansiktet som jag borde haft? Så ungefär skulle jag se ut om jag kunde göra om mig själv. Jag som på den tiden led så bittert av att vara ful som hin onde, nu gör det mig detsamma. Jag har knappt sett en vackrare man. Kalla, ljusgrå ögon med en inramning som gör dem drömmande och djupa. Alldeles raka och horisontala ögonbryn som går långt bortåt tinningarna. En marmorvit panna. Ett mörkt och rikt hår. Men i ansiktets nedre hälft är munnen det enda som är fullkomligt vackert. Eljest finns här några små bisarrerier, en oregelbunden näsa, en mörk och liksom förbränd hy. Kort sagt, allt som behövs för att rädda honom från det slags felfri skönhet som mest väcker löje. Hur ser den mannen ut inuti? Det vet jag så gott som ingenting om. Jag vet bara att han gäller för att vara ett mycket gott huvud ur vanlig karriärsynpunkt sett. Och jag tror mig minnas att jag oftare har sett honom i sällskap med hans överordnade i departementet där han tjänstgör än med hans jämnåriga kamrater. Det for 100 tankar genom mig när jag såg på honom där han satt orörlig med blicken ut i det obestämda. Sitt glas rörde han inte och cigarren höll på att slockna. 100 gamla drömmar och fantasier vaknade på nytt när jag tänkte på det liv som är hans och jämförde det med mitt eget. Ofta har jag sagt till mig själv, begäret är det ljuvaste i världen och det enda som en liten smula kan förgylla upp detta eländiga liv. Men begärets tillfredsställelse måtte det inte vara så mycket bevänt med, att döma av alla dessa konsuler och generalkonsuler som i den vägen icke näka sig något och som likväl aldrig har ingivit mig någon avund. Men när jag ser en man sådan som han där borta, känner jag en bitter avund längst inne. Det problem som förgiftade min ungdom och som tynger mig ännu långt in i mannaåren har för honom löst sig av sig själv. Det är sant. Det har det väl också gjort för de flesta andra, men den lösningen på problemet inger mig icke avund, utan äckel. Eljest skulle det för länge sedan vara löst också för mig. Men honom har kvinnornas kärlek ända från början fallit till som en naturlig rätt. Aldrig har han stått i valet mellan hunger och ruttet kött. Jag tror knappt heller att han någonsin har hunnit med att tänka särdeles mycket. Aldrig har han fått tid att låta
reflektionen drypa gift i sitt vin. Han är lycklig och honom avundas jag. Och jag tänkte också med en frysning på henne, på Helga Gregorius. Jag såg hennes lyckodränkta blick genom skymningen. Ja, de två hör ihop. Det är naturligt urval. Gregorius. Varför ska hon släpa på det namnet och den människan med sig genom livet? Det är ju meningslöst. Det började skymma. Det föll ett rött aftonsken över den sotflammiga slottsfasaden. Det gick människor förbi på trottoaren. Jag lyssnade till deras röster. Det var magra yankees med sin suddiga slang, små feta handelsjudar med sina nasaltoner och vanligt borgarfolk med belåtna lördagsaftons tonfall i rösten. En och annan nickade åt mig och jag nickade tillbaka. En och annan lyfte på hatten och jag lyfte på min hatt. Några bekanta slog sig ner vid ett bord alldeles intill mitt. Det var Martin Birk och Markel och en tredje herre som jag har träffat någon gång med vars namn jag har glömt eller kanske aldrig vetat. Han är mycket flintskallig och när jag har träffat honom förut har det varit inomhus. Därför kände jag inte igen honom för han tog av sig hatten för att hälsa. Räcke nickade åt Markel som han känner och reste sig strax efteråt för att gå. Då han kom nära mitt bord tycktes han plötsligt känna igen mig och hälsade ytterst artigt, men lite främmande. Vi vore och du i Uppsala, men det har han glömt. Sällskapet bredvid började genast tala om honom så snart han var utom hörhåll och jag hörde den flintskalliga herren vända sig till Markel och fråga: "Jaså, du känner den där Räcke? Det lär ju vara en framtidsman. Det sägs att han är ärelysten." Markel: "Ja, ärelysten, om jag ska kalla honom ärelysten, så är det väl mest för vår stora vänskaps skull. Annars uttrycker man sig nog riktigare om man säger att han vill komma fram." Ärelystnad är något så sällsynt. Vi har vant oss vid att kalla en person för ärelysten om man vill bli statsråd. Statsråd, vad är det? Inkomster som en mindre grosshandlare och knappt så mycket makt att han kan hjälpa fram sina släktingar. Långt mindre driva igenom sina idéer, om han har några. Det hindrar naturligtvis inte att jag själv gärna skulle vilja bli statsråd. Det är ju alltid en förmånligare plats än den jag har. Men man ska bara inte kalla det ärlyssnad. Det är någonting annat. På den tiden då jag var ärelysten gjorde jag upp en förresten mycket vackert uttänkt plan att erövra hela jorden och ordna om förhållandena så att allt blev som det skulle vara. Och när det så till sist blev så bra att det nästan började bli tråkigt, då skulle jag stoppa på mig så mycket pengar jag behövde, smyga mig bort, försvinna i någon miljonstad och sitta i ett kaféhörn och dricka absint. Och ha min glädje av att se på hur galet allting gick sedan jag drog mig tillbaka. Men jag tycker nu om Glas Räcke i alla fall, därför att han är vacker och därför att han har en ovanlig talang att ställa det lite hyggligt och trevligt för sig här i Jämmerdalen. Ja, Markel, han är så lik i det hela. Han är politiker i en stor tidning nu och skriver ofta i upprymd sinnesstämning artiklar som är ämnade att läsas på allvar och som ibland också förtjänar det. Lite orakad och ruggig om förmiddagarna, men alltid elegant om kvällarna och med ett humör som lyser upp samtidigt med gaslyktorna. Bredvid honom satt Birk med frånvarande ögon, klädd i en stor regnkappa mitt i värmen. Han drog den omkring sig med en frusen gest. Markel vände sig till mig och frågade vänligt om jag ville slå mig ner i en utvald krets av gamla alkoholister. Jag tackade och svarade att jag strax skulle gå hem. Det var också min mening, men jag kände i verkligheten ingen längtan efter mina ensamma rum. Jag satt ännu länge kvar och lyssnade till musiken från strömparterren som tydlig och stark trängde fram inom den kvällstysta staden.
och jag såg hur slottet speglade sina blinda och stirrande fönsterrader i strömmen. Ty det är ingen ström just nu, den ligger blank som en skogskärn. Jag såg på en liten blå stjärna som stod och darrade över Rosenbad. Jag hörde också på samtalet vid bordet bredvid, de talade om kvinnor och om kärleken, och frågan gällde vad som är den viktigaste förutsättningen för att en man ska kunna ha riktigt roligt med en kvinna. Den flintskallige herrn sa att hon är 16 år, att hon är svarthårig och mager, att hon har ett hett blod. Markel med ett drömmande uttryck, att hon är tjock och mullig. Birk, att hon håller av mig.